Hej Sam. Hej. Vad heter du? Oskar. Han är Oskar. Hur gammal är du? 8. Du spelar en fotboll i Eten Årsjö? Ja. Går det bra tycker du? Ja. Brukar ni vinna matcher? Ja, oftast. Oftast? Oskar, vad tycker du har varit det bästa med kampen? Det är roligt att göra straffläggning. Det är kul. Du är duktig på straffar eller är du målvakt kanske? Nej, jag är inte. Jag brukar mest skjuta. Ja. Du vet att det är ett EM-slutspel? Ja. Tycker du att det går bra för Sverige? Nej. Nej. Att det är otur då? Ja, de har inte spelat på gång. Inte det. Du tror du det går mot Frankrike då? De vill ju vinna. Vinner du det där? Ja, fast de vill ju vinna. Det är viktigt för dem. Jag tror att Sverige vinner. Ja. Är det bra? Inte så gynnar. Lite. Du tackar dig. Mm. Hoppas du får en skön vecka på kappen. Mm. Jag ser. Hej. Ja.